Det är långt ifrån bara skjutbara bockar som kommer när man är ute och lockar råbock. Många gånger kan det komma mindre bockar men även hondjur som i detta fallet som intresserar sig för lätet. Vad jag skulle vilja uppmana alla till som är intresserade av att locka rådjur, det är att ta de här tillfällena i akt när man inte ska skjuta ett djur och prova lite olika ljud med lockpipan. Prova dem i olika volym, prova lite olika längd och så vidare. Förvisso ska ju sägas att olika djurindivider reagerar ju olika vid olika tillfällen. Så att det blir liksom aldrig någon regel utan undantag. Men man kan ju ändå få en liten känsla för var gränserna går i att göra extrema ljud och hur de reagerar på det. En fråga jag ofta får när man är ute och möter jägare, det är ju att man är rädd för att prova locka för att man tror att man ska skrämma djuren. Men det skulle jag vilja säga att det är nog något av det sista man behöver vara. Givetvis kan det inträffa fall där man skrämmer. Men normalfallet så brukar de totalt ignorera det om man gör ett felaktigt ljud. Eller nästan bli lite, vad kan vi kalla det, aggressivt nyfikna. Men så länge man inte de värskar att det är en människa bakom ljudet så brukar det inte störa i jaktmarken. Så ut och prova, locka hej vilt. Ni kommer garanterat få resultat. Men den här hondjuret säger vi hej då till för denna gång. Där var ju bocken som Oliver hade varit på jakt efter, som han hade sett tidigare under sommaren. Tyvärr hann bocken varska oss innan vi såg bocken, vilket gjorde att han var så pass misstänksam så han var omöjlig att stoppa när han sprang från platsen. Men knappt hade bocken hunnit försvinna förrän vi upptäckte en räv komma ut och Oliver fick anledning att byta från bockpipa till rävpipa. Vad som ska nämnas här också, det är att det är riktigt mörkt just nu. Och med hjälp av moderna kameror och mycket bildarbetning i redigeringen så kan vi åtminstone få ta del av den här rävsekvensen. Och vi hoppas att ni finner nöje i den.
där så jag tror ner till räven. Japp, här har vi räven. Smällen tog bra. Bränt utgångshål. Tik. Så det blir en lyckad kväll. Så jag tror vi tar oss hemåt nu. Vi lämnar Olivers jakt efter den stora bocken för en stund, så ska ni följa med mig på en morgon när vi lockar bock i början på bockjaktsäsongen. Ni som har sett mina tidigare filmer känner igen detta passet. Den gången vi jagade här, då gick allting som planerat och bocken kom ut på lock rakt framför mig i lövslöjet. Men att jakten inte går att planera vet de flesta som jagar, och det får vi bevis för under denna morgon. Snabbt uppkommen situation här. Bocken kom bakifrån från totalt oväntad riktning. Och vi ska omstrukturera här att tror han säger så fick att vi stanna precis utanför. Jag är faktiskt lite rädd att skottet tog lite bak. Men jag tror han ligger där, men vi väntar någon minut extra innan jag går fram till honom. En väldigt hög bock som jag har sett någon gång här innan i år. Så det är spännande med lockjakt. Jag kommer som sagt att komma framifrån här.
tagit ut bocken här. Och det var lite som jag misstänkte. Skottet hade tagit lite bak. Så att det sitter precis i bakkanten på revbenen här. Och det hade väl varit önskvärt att den suttit lite längre fram. Men en bra kula som jag bak skottverkan, så hade den faktiskt inte gått mycket mer än en 18-20 meter någonting från stengärdet här där jag drog ut den. Och det som jag sa innan, det var en bock som överraskade oss från en totalt oväntad riktning. Och jag fick ställa om ganska snabbt där. Tyckte det kändes som jag fick ett bra skott ändå, men som sagt lite bak. Då kan man säga en bock, en 5-taggare. Det är faktiskt inte en bock jag har sett här innan. Ganska sliten i framtänderna. Så han har ju några år på nacken. Och det är en bock som jag bedömer inte blir mycket bättre än så här. Och här är möjlighet för bra bockar, så att det kändes som det var rätt bock att ta idag. Och som sagt, det var en fantastiskt spännande lockjakt som var oförutsedd. I fjol på detta passet så sköt jag ju en annan bock, och den kom ju exakt som vi hade planerat, mer eller mindre på kvadratmetern. Så att det är ju roligt med lite variation i jakten. Det blev många tidiga morgnar och många sena kvällar för Oliver och mig när vi var ute och spanade efter den här specifika bocken vi hade bestämt oss för tag på. Men han var som uppslukad av jorden, och så är det ju ofta precis efter brunsten att kring den 16 och fram ett par, 3-4 dagar, kanske en vecka, kan djuren vara aktiva. Sen många gånger kan det vara som de går upp i rök. Men vi nötte på fast övertygade om att förr eller senare så skulle vi möta han på någon stig igen. En sak som jag aldrig tycker att man ska försitta när man är ute på pyrschjakt av klövvilt, vare sig det är bock eller rådjur eller vildsvin, är att ha med en rävpipa eller hålla utkik efter räv. Den predationen som rävstammen gör på kiddar och småvilt är inte att förringa, så man ska aldrig försitta chansen att nedlägga en räv. Och en sån chans fick Oliver här. Tyvärr fick aldrig Oliver den skottchansen som han kände sig komfortabel med att ta, så han avstod. Men ett par dagar senare när vi skulle ut och spana efter bocken så möttes vi av en välkommen syn på väg ut i marken. Jag har sett bocken som vi ska skjuta, så vi ska försöka smyga fram på honom. Men på andra sidan ett stengärd här nu. Så jag smyger, komma i håll på honom så jag kan se honom.
Ser du älgen pappa? Jag tror det är 2 stycken. Jag tror det är ko och kalv. Vilken överraskning naturen bjöd oss på ikväll. Det hade legat en ko och en kalv utan vår vetskap i kanten på den träda som bocken stod och bet av. Och efter vårt skott så blev de störda och reste sig upp. Jo, det tycker jag. Hoppas det är bra i alla fall. Ja, vi får väl gå fram och kolla så. Fan. Det här var en jävla bock. Oliver, du kan dra fram den där på lite lägre gräset. Nej, det är en mycket fin bock jag har fått där till slut. Och till slut får man ju ändå säga, för vi har jagat han sedan den 16 och nu är vi inne på mitten på november, eller september här. Nej, riktigt roligt. Ja, vi måste ha varit ute i alla fall 15 gånger. Ja, om det räcker. Jag vet inte, vi har ju varit här många kvällar och ett par morgnar också. Och nu tänkte vi bara åka ut några timmar på kvällen för att se snabbt. Ja, då stod han ute direkt när vi kom. Så vi fick smöga oss på han och sen fick ta stöd upp i stengärdet här. Det är rätt så styvt skotthållen, 120-130 meter kanske. Men det gick ju bra ändå. Den är inte riktigt lika stor som vi trodde innan, va? Nej, inte riktigt lika stor. Vi trodde den skulle vara runt silver, kanske guld. Men denna tror jag, den håller nog inte mer än brons. Jag tror nog faktiskt inte den gör. Men det är ju mycket roligt. Vad sa du? Ja, det är en riktigt fin bock i vilket fall som helst. Ja, min bästa bock är överlägset, definitivt. Så ja, vi rör väl oss hemåt. Slipper vi gå upp tidigt imorgon också. Ja. Och medan naturen bäddar in sig i dimslöjor inför natten så vet jag i alla fall en jägare som kommer sova väldigt gott.